Vi har fått tag i jättefint svenskt vårlamm. Så det är en vårlammsadel. Så jag tänkte bara visa hur man styckar ur en sån. Som ni ser här så är det ben i den som går upp här. Och sen så på undersidan så sitter faktiskt två stycken innerfiléer. Så de ska vi ta tillvara på. Och sen så ska vi ta tillvara på ytterfiléerna. Det är bra om man har en vass kniv. Lite flex i den är alltid bra. Använd inte en kolstålskniv. För då kan den brytas av. Så då hittar vi bara benet här framme. Och sen lägger vi ett snitt. Hela vägen ner. Och sen så är det bara att börja vandra sig med kniven. Så det vi gör är att vi följer makabert nog bröstkorgen på djuret. Så vi följer revbenen som har en liten nedsänka och sen går upp lite. Och sen så desto längre in man kommer desto mer kan man då lyfta lite på köttet och få lite bättre arbetsvinkel. Så från andra sidan så ser det ut så här då. Så går jag in här och arbetar mig utåt. Eller arbetar mig framåt. Så där har vi då ena ytterfilén. Så gör vi samma sak på andra sidan. Men vi vänder här nu. Och så tar vi en innerfilé. Och det är samma sak här. Gå längs benet och arbeta sig utåt. Så har vi den. Putsa av lite fett på den bara. Kör den andra. Försöker vi gå på andra sidan, det här benet i mitten här. Inte i det som jag gjorde nu. Och då gå längs benen långsamt framåt. Det är viktigt att säga, det här har gått jättemycket lättare om man hade en styckkniv eller en filetkniv. Men alla sitter ju inte på det, så det är roligare att visa att det går alldeles utmärkt med en vanlig kockkniv. Sådär. Den här kokar vi fond på. De här använder vi som en förrätt. Och det här exar vi, som det heter. Kommer visa någon annan gång. Och sen så tillagar vi dem för en huvudrätt för kanske upp till 8 personer. Lycka till!